strax. Vinnare. Har ni några frågor om deklarationer? Ring till mig så ska vi försöka fixa svar med hjälp av våra experter. Telefonslussen öppnar 16:30 i eftermiddag och programmet är 17:30. Ring nu 08 528 00 750. Vi hörs i eftermiddag. Well, you wonder why I always dress in black. Hello, I'm Johnny Cash. Cool, rebellious, tidlös, den legendariske Johnny Cash. I hear the train a-coming, it's rolling around a bend. And it burns, burns, burns. Ett unikt dubbelalbum med hans allra bästa låtar. Freedom, just another word for nothing left to lose. The sea of heartbreak. The very best of Johnny Cash. Ute nu. Där är den klar blåa himmel över Visby när vi nu drar igång kvällen. Och land 17. Bara Bapilau, brukar mamma. Oh, it's you again. Every night, same thing, huh? 70, 7, 0. Same, same, but different. Nu är det extra höga vinster på Keno med ett nytt erbjudande varje dag. En av Sveriges mest populära män är aktuell med sitt första soloalbum. Tiden den har runnit under broarna där livet flyter fram. Med låtar från hela livet. Drömmarnas hamn i min famn och Samaria. Albumet Lasse Kronér finns ute nu. I vinnarstudion står man nu beredd att redovisa resultatet från dagens tävlingar.